var där och första flicket som är där också. Vi ska bara stoppa oss på något här där. Engelska fält. Alla vinner lite på den sena tid av 9.36. Han gjorde det för Elias Dahlström från Täby och John Beck från Tureberg. Tre stoppnummer är alltså längst fram. Och längst fram av dem alla var Elias Kapell. 9.36 alltså för den här sena tid. Thank you.